klart för match mellan Sorunda och Huddinge som är på besök här i Sorunda idag. Det är alltså match i 0-0-serien. En jämn inledning. Då ska vi se hur det går med en man mer här då. Det är bra för låst, eller?
Då har vi spelat 5 minuter utav första halvlek. Och vi har 4-1 till serien. Spelare som rullar, delat nummer 14, Erika Peggy Noreskog. Väldigt fin räddning av målvakten i Huddinge. Oj! För att inte tala om den räddningen, det var fantastiskt. Jag tror hon klackade ut bollen när den var på väg in. Jaha, då fick vi utvisning och straff mot oss. Så får vi se hur vi klarar utvisningsperioden nu. Titta emot sådana spelare!
det var långt anfall varje fall där, så vi fick mycket tid att gå. Och slarvfel där. Så har vi fått det. Hallå. Tjena. Ledningen med 1-0 i underläge. Nummer 5, Isabel Andersson. Så är Sandra tillbaka in på plan efter sin skada. Nu far bollen fram och tillbaka här. Så. Där, här är det. Vi har alltså 8-5, 13 minuter in i matchen. Samarbete. 10-5, nummer 5, Isabel Andersson. Gracias.
Slarv i försvaret. Första halvlek. Vi har 14-7 till Storunden. En mycket väl genomförd första halvlek.
sekretariatet står ut nu då. Vad tycker du om första halvlek? Ja, jag tyckte att hon, den där nummer 5, Isabella Andersson, när hon kom in. Hon var inne i 4 sekunder och stod på linjen fri 4 sekunder och fick bollen och gjorde mål direkt och gjorde 5 snabba mål på några minuter. Hon hade väldigt fart och fäkt, tycker jag. Hur går det? De spelar bra, tjejerna. Hur tycker ni det går i sekretariatet? Anna? Ja, jag tycker vi är duktiga, men jag måste fylla på kaffet så jag hinner. Nu här har vi en expert om du vill prata med dem. Ja, men nu har vi ska 14-28. Du måste se till och Anna också pratar på det. Jag håller på linjen just nu. Hon är bra på 14-26. Då har vi 15-7 då, efter första halvlek. Ja, då ska vi räcka om för andra halvleken. Ställningen är 15-7 till Solrunda. Och Huddinge kommer att börja med bollen nu. 20 minuter kvar. Här kommer Stefan också. Tjena. Och det är alltså Huddinge som börjar med bollen i den andra perioden. Där är matchen igång igen. Bollen studsar i hoppmattan. Det blev ett litet missförstånd. Huddinges åttonde mål görs av nummer 5, Sara Landin. Nummer 14, Erika Peggy Norisko.
17-8 genom nummer 7, Julia Ågren. Huddinges nionde mål görs av nummer 14, Lisa Prydman. Då har vi 19-9. Det är 3 minuter spel i andra halvlek. Bestämmer 19-9 och det är nummer 13, Hilda Lille. Vi har alltså 20-10 efter 4 minuter spel i andra halvlek. Vem har det här smilet? Alltså, Zlatan som leder. Stora mål har vi nummer 9, Elsie Ferrander.
nummer 13, Kitta Lindén. En fin räddning utav målvakten i Huddinge. Spelat andra halva andra halvlek. Och vi är alltjämt en man mindre på plan. Fyra spelare på plan under en kortare period.
Sorunas femte spelare. Bra uppfångat där. Thank you.
Åter en fin räddning av Huddinge målvakten. Sorunda har slagit av lite på tempo. Vi har match efteråt också i 99-serien. Utvisning på Huddinges nummer 14. Tempot har gått ner markant här i slutet på matchen. Huddinges nummer 30, Hanna Rudén. Som sagt, det är en minut kvar utav matchen. På 27-14. Hey.